Så, upp med Photoshop. Jag har ju som vanligt när jag gör de här inslagen utav mat i TV förberett min bild. Så att don't resolve. Jag har en text här som jag har skrivit. Nu är det lite utzoomat så jag zoomar in en bit och jag har en extras igång så att jag ska stänga av den. Sen ska jag lägga det här i skelskärm också så det ser lite trevligare ut. Så där. Här är det vi ska göra idag. Vi ska göra en flaska med en splash i bakgrunden. Då har jag skrivit granskott här med coola effekter ifrån Photoshop. De här inslagen som är i den här bilden bygger egentligen på väldigt få montagebilder. Det handlar mer om repetition. Sen får man ju välja hur pass många olika typer av bilder av kanske granskott eller flask man vill lägga in. Men jag har varit på att använda ganska fåtal bilder för att göra det här kort. Vad jag tycker ni ska göra ett senare skede då, för jag kommer låta er själva bestämma om ni vill göra den här flaskan eller om ni vill göra er egen flaska eller burk till den här uppgiften. Jag tänker mig att det kanske är en bra sån här portfolio-grej som också visar lite teknisk kunnighet. Och om vi tittar i min lagerpanel här då ska vi se vad jag har för någonting. Vitt. Nej, en bakgrund till att börja med. Och på den här bakgrunden har jag lagt en utjämningskulör. Och varför har jag det? Jo, den bild som jag kommer lägga på den här utjämningskulören, den är formad utav flera olika bilder så här. Och det är inte heller flera olika bilder utan det är en och samma bild som jag har roterat ett antal gånger. Så att det är en vattenbild här, det är en vattenbild här, här och här. Och samtliga bilder här ligger, och även mappen, ligger i blandningsläget lighten. Vilket då gör att när jag lägger de här splashbilderna på den här blå bakgrundsbilden så finns det vissa partier här som försvinner eftersom att det är mörkare än vad den blå bakgrundsfärgen är. Om jag lägger den här i normalläge nu så ser ni att de här partierna skiljer fram igen eftersom att den är mörkare än vad det här området är. Egentligen så är det inte så noga vad man väljer för bakgrundsbild för den hjälper bara till lite grann. Så jag stänger den här mappen med allt vatten i. Sen kommer det viktiga saker som ni ser. Vad är detta för någonting då som gör att vi får fram splashen så här fint? Jo, det är ett justeringslager som heter Selective Color. Här kan jag gå in och blanda och fördela färger så som jag vill. Så som jag önskar. Och med hjälp av Neutrals ser ni att jag får bort en hel del av kulörerna. Gul är helt nollställd, vilket det är. Det har vi sugit ut så mycket färg bara går. Den har rusat på de andra. Sen kan man också titta in under cyan. Där har jag också experimenterat lite för att få fram bra detaljnivå här. För att egentligen så är vi inte ute efter så mycket fin här, utan vi vill mest få fram vattendroppsdetaljerna utifrån den här splashen. Jag tror också att jag kanske har mixat med de vita lite grann, ja. Precis. Det här är ingenting som jag har en mall för. Utan det här är mer på känning man går, så att säga. Neutralerna är oftast väldigt känsliga. De är ju oftast hårdast, så att säga. Men sen kan man gå färg för färg och bestämma väldigt finfördelat vad det är man vill suga ur för kulör och fördela till en annan kulör. Så har jag arbetat med Selective Color. Och därefter så har jag lagt Black and White över de här. Och det har jag gjort för den här lite coola effekten då. Vi ser att nu blir det som en svart älv här liksom. Det är ju därifrån Ramlösa kommer. Eller hur? Eller en orange brunn här som jag säger.
Så man mixar lite med den här reglagen, se till att de blå pixlarna går lite mot det svartare hållet. Det står black and white här, så varför inte svart och vit enbart? Jo, det är det såklart om jag väljer ett annat blandningsläge utöver hard light. Väljer jag normal så är det såklart svart och vit här. Men eftersom att jag vill alstra det här väldigt hårt så använder jag hard light. Sen ligger en mapp inunder flaskan. Den säger granskott. Och de här granskotten... De här granskotten tittar fram så här ut mot vattnet då. Och det är ju för att de ligger bakom flaskan, mer eller mindre. På de här granskotten ligger det väl lite snygg kontrast, hoppas jag. Ja, det gör det. Men den kontrastjusteringen ligger på själva mappen. Så där slipper jag med andra ord att lägga en justering för varje granskott. Där lägger jag den på mappen där samtliga finns. Sen ska flaskan in då. Flaskan har vi lite så här, det ska vara lite vatten och splash in på den här. Det ska vara lite bacon bacon. Och sen får den ju vara direkt platt så här. Det ska ju vara lite genomskinlighet i den. Så man får ju jobba med lite transparens i masken här. För att återfå den här effekten. Här har jag inte revealat allt innehåll utifrån underliggande bild. Jag har alltså inte dolt allt i flaskan. Så man målar lite grå här i masken istället. För att få det så här genomsnittligt. Det ligger ett splash över flaskan. Men det är inte gjort med en bild. Utan det är gjort med en pensel. Som jag använder i masken för flaskan. Det vill säga att jag målar istället med en splash för att få den här effekten. Utöver det så kommer det lite granskott i korken här. Tjo! Snyggt, snyggt. Det ser ut som en älg i den här flaskan. Det gör ingenting. Det ska ligga lite frän graffiti på här såklart. Så jag har gjort ett enfärgat justeringslager. Och det här enfärgade justeringslagret har effekter, såsom stroke, color overlay och outer glow. Sen kommer också en logotyp här längst ner och den är blå. Den ska vara vit, den ska vara cool. Och så vill jag ju ha någon hänsynslös text som säger ett rent jävla nöje sedan 1886. Det har varit slitigt men det har faktiskt fungerat. Jag vet inte varför jag skrev så. Ful i mun är jag. Hihi. Lite blått skimmer. Den här stjärnhimmelpenseln jag hade utnyttjade jag för att skapa lite mer detaljer i texten. Jag tyckte den här försvann lite annars. Man läser liksom inte den. Det finns lite glitter runt den också. Så jag tog min skybrush och drog några drag över det. Vi fick en text som går att läsa. Den var inte alls. Så ser uppgiften för idag ut. Det kommer vi att skapa själva då det här. Så jag stänger ner denna. Och den här gången glömde jag faktiskt inte att ta bort den ur mappen innan jag delar den till er. Så nu har ni ingen flaska att börja med. Det ni ska börja med att göra då, Emily Anton, det är att ni ska gå in i den gemensamma mapp och leta upp mappen AV Retusch. Där inunder så har ni en mapp som heter Ramlösa Montage och Vatten. Den slipar ni bara över till skrivbordet. Så vi ska börja med att fösa in den här vattenbilden då, som jag köper så mycket om. Yes. Vi tar den här bilden, föser in den, vi drar Camera Raw igång. Och inget fel i det. Det fungerar bra.
Det enda jag gör egentligen är att jag slänger om den här till vänster. Och sen är jag alltid lite osäker här. Ska jag göra ett smartobjekt av det här eller inte? För att skulle jag göra ett smartobjekt av det, då kommer det att ta jävligt mycket minne. Men jag gör det den här gången. Jag gillar smartobjekt. Så att om ni inte har open object här, håll ner shift. Då får ni open object. Och klicka för att öppna. Då öppnar det sig i Photoshop. Tada! Så, det första vi ska göra här, det är egentligen inte att börja med bilden, utan vi ska börja med penseln, tycker jag. Så att vi får den här vattensplash-penseln jag snackade om. Därför så tänkte jag börja lite friskt med att använda curves. Just för att få den här kontrasten. Om jag gör en sån här klassisk S-kurva här under curves. Drar kanske ner mörkret lite mer än ljuset. Så ska jag kunna få precis de här vattendropparna som jag önskar i större utsträckning. Jag ser dem lite bättre här. Om man vill veta exakt var det är man ska dra för att kunna få det här mer detaljerat, så har ni en liten hand till hjälp här. Ni ser in under cursor en hand med två pilar nedan och ovan pekfingern. Om jag klickar på den så får jag en pimpett. Och då kan man då märka ut var någonstans på kurvan man ska ställa sig för att öka eller minska ljuset. Så jag tar ett parti här som är den gröna ruschkanan. Då sätts en punkt ut i kurvan och då kan jag dra uppåt och nedåt, och Photoshop har en hyfsat bra bild om vad det är för någonting jag vill dra i för att jämna ut det här. Så jag tror jag släpper där någonstans. Sen är ju den här kanan väldigt grön och det är bra. För att om jag vet att den är väldigt grön, då kan jag ju använda primärfärgen grön. Ni ser att ni har ju som standard den här rullistan RGB i kurvor. Men om vi där använder grön, så kan vi gå in i grön direkt och säga att det är den vi vill använda för att utmärka de här partierna av det vita ner. Då får man fiffla lite. Det här är the drag and drop show, får man väl säga. Mer eller mindre. Så nu börjar jag tycka att jag har en rätt så bra detalj här. Jag börjar kunna urskilja om det här. Men nu har jag gjort förarbetet. Nu måste jag jobba lite destruktivt här för att kunna få en pensel att använda. Det står jag längst upp i lagerpanelen också. Notera det. Om jag då gör en kopia av allt underliggande och slår ihop det till ett nytt lager, då kan jag jobba med det destruktivt. Så jag klickar kommando, alt, shift, E som är Erik. Då får jag ett nytt lager här. Längst upp. Stämde det? Nej. Så länge det står längst upp. Sen trycker jag kommando, skift, kommando, alt, skift, E. Jag får in en sån. Nej, den var det i början. Om du hade varit smart objekt. Det spelar ingen roll. Du klarar dig utan det. Men om jag tar kommando av skift E. Då får du ett nytt tag. Eller kommando av skift E. E. Ja.
Och det jag gör med det här då, för att en pensel blir ju, en pensel ska ju kännetecknas som svart. Så det jag gör här då, det är att jag trycker ner kommando i när jag har översta lagret markerat. Så att jag vänder den här bilden. Får jag fråga en sak? Den här lagret du skapade, är det både objektet och curves-lagret ihop? Ja, det är det. Allting underliggande. Okej, så här har jag fler partier att utnyttja nu för att jobba fram en pensel. Jag tror jag ska jobba med svart och vit justeringslagret nu. För här har jag ju väldigt markant färg. Så att jag väljer justeringslagret black and white. Det blir alltså svart och vitt. Och så provar jag nu att dra lite i det röda reglaget här. Då börjar det likna något. Tar jag det gula så kan jag också få lite bättre urskillnad. Och det blå gör inte nämnvärt mycket. Men nu ser ni att vi börjar få en rätt så markant splash här. Vi har en bra detaljpensel att kunna jobba med det här senare. Vi har bara lite jobb kvar att göra innan vi kan göra en pensel av den. Och det är att se till så att det här spånet försvinner. Och med det menar jag all den här grå, hela den här gråzonen så att säga. Vi vill ju kanske ändå ha lite detalj i vår splashpensel. Jag tänker på det här området. Det är ju riktigt snyggt. Så att vi vill ju försöka bevara här tonerna ganska väl i varje fall. Nu kan man inte vara exakt, men vi ska göra ett hyfsat försök. Vi står längst upp för att kunna jobba destruktivt igen då. Så gör jag ett sånt här lager igen av allting underliggande. Jag trycker kommando Alt Shift E. Så nu är det ett nytt lager igen. Omständig jag är. Ja. Det är en stor fin platta du hade. Lite fusk där. Så nu är det Dodge and Burn som gäller. Gamla Dodges, tänker ni. Oho. Fin tjej eller kille, det beror på hur man ser på det. Jag lägger exposure ganska högt. Och sen så ser ni att det går ganska långsamt här. Jag ser inte att jag har protect tones i. Och det här gör mig lite förvirrad, för tidigare har jag hittat protect tones här. Och jag vet inte vilken av de här som är det egentligen. För den har ersatts av ikoner. Så jag skiter helt i det. Det gör det på eran. Om det går väldigt segt för er, kontrollera så att den inte är ikryssad. Då går det lite fortare. Ni behöver inte vara så försiktiga så att ni måste ha den här ikryssad, tycker jag. Jag går på highlights här istället. Då går det lite fortare. Nu ser ni, jag duttar lite grann så här. Det är inte fasligt hårt jag går in och tar bort de här områdena. Jag tar ner exponeringen lite igen. Vad är det som gör att bara det bakom är ljust? Är det för att det är highlight? Menar du den här delen? Exakt, eftersom att vi har highlights, ja. Vi vill bevara det mörka. Vi vill vara destruktiv mot det ljusa. Tyckte att jag var lite för destruktiv nu. Så att jag sänker min exponering igen där. Och det ni behöver ha till den här penseln, det är inte allt runt omkring, tänker jag. Utan det är merparten av de här detaljerna längst upp.
Det är det jag tycker ni ska sikta på. Det som ligger här inunder, det lär vi aldrig kunna mojsa isär. Jag har väldigt låg exponering bara. Det är ju bra också. Så att du inte jobbar för hårt. Jag går kanske ut hit någonstans. Här begränsar jag mig och tycker att det får bli okej. Okay. Sen när jag går längre ut så här blir jag allt mer hårdhänt. Så jag kan separera de här dropparna från kanan mer eller mindre. Här har jag ett smutsområde som jag vet inte droppar heller. Så att då tar jag penseln istället och gör processen kort. Så där. Och så ser ni att jag sopar bort ganska mycket av kanan här uppe. Och det gör jag bara för att jag vill separera penseln och det här skrufset så mycket som möjligt. Så där. Tar jag en pensel. Och så sa. Inte lite för fort. Så ni ser, jag får som en tydlig avhyvling här. Då vet jag att då kan jag dra mitt lasso runt om här senare utan bekymmer. Sådär. Jag tycker att jag har lite väl mycket skrövs. Nu tycker jag väl att det börjar likna något. Så då. Ni ska få en liten stund till att jobba med den här. Men det jag gör när min pensel är klar. Ni ser att den är hyfsat grådassig fortfarande. Och upplever man att den fortfarande är ganska grådassig. Då kan man ju dra på lite extra curves här och sänka ner tonen något. Och sen skapa ytterligare ett lager då. Så att det är det här lagret vi måste använda senare då för att sno informationen ifrån. Jag tar mitt lasso, går runt den här delen här. Får med mig lite grann av det här nere kanske. Nu ser jag frirum och går hela vägen här. Det är jättebra. Allt det vita blir ju ingen pensel, det svarta blir pensel. Så jag går upp in under edit och noterar också att jag står i lagret med den information som jag vill ha. Går in under define brush preset. Åh, vilken härlig splash. Det är som en vulkanspya. Men det gör ingenting.
Och där har jag min vattenpensel nu då. Och vill jag testa den så är det bara att prova på här. Då markerar jag lagret med informationen. Går in under Edit. Och väljer Define Brush Preset. Då kommer allt i min markering att bli pensel. Fick du med, Helena? Det ser ut. Om man tolkar minen så fick du inte det. Alltså, jag... Ja, jag gjorde ett extra justeringslager en gång till för att jag tyckte min var lite mesig i mörkret. Det är också väldigt fint så här i tonen. Och då kan det vara bra att märka till den lite extra sen innan man gör penseln. Men prova den här får vi se. Du har en markering. Ja. Du fick en extra bra. Så gör du ett nytt lager igen, så vi kan inte snå informationen från curves, vi måste ta informationen ifrån lagret där finns. Så vi tar ett lasso så vi kan lägga in den här markeringen. Det lättaste då, om du vet att lasso ligger under L, så ska du ha det vanliga lasso. Du kan nog ha en skift och klicka på L. Runt den, ja. Precis. Och ner i det grå. Precis. Ner så här. Och så upp. Och så möter vi den. Ja. Kan du hålla med allt och ta bort den lilla spetsen så kommer du spara dig lite bredvid. Sen så tror jag också det är bra om vi får bort den där. Då kan jag tänka mig att vi går ner så. Bara för att vi ska göra det också. Sen så går det upp dit. Nu behöver vi inte bekymra oss om det längre. Nu har vi en bra pensel här. Ja, vad ska vi ta för format på den här artikeln? A3. Är det nice? Vad i helvete? Det var en markering. Vad är det? Det är fine. Så nu kan vi stänga ner den här egentligen. Vi har vår pensel. Vill ni sen spara ut den här penseln som ni har, er fina pensel, den ligger in under Brush Presets, in under Window. Längst ner hittar ni den. Ni kan spara ut den genom att välja Save Brushes senare. Men ni kommer ju vara kvar här efter fika och så vidare också, så jag kommer att visa er dem med. Ja, man behöver inte stänga det heller för att spara. Men för att spara penslarna som man använder så går man på Window, Brush Presets
Längst ner i listan ligger er nya pensel. Och då kan man spara hela den här uppsättningen genom Save Brushes. Om man bara slänger ner bilden och har vatten och kör bilden till penseln. Ja. Så länge du har Photoshop öppet. Eller förmodligen när du startar upp det igen också, men nu, om du byter dator, då kan det bli bekymmer. File, New. Tar vi Ramlosa, skriver jag. Och jag vill ha International Paper. A3. Och jag vill ha det ståendes, ja. Fortfarande lutar jag mig tillbaka på 8 bitar. 16 bitar använder jag egentligen inte mer än kanske till foto eller när det blir väldigt, väldigt professionellt. Jag skulle tycka att de som har mest nytta av det här, det är ju de som kanske jobbar med TIFF-filer exempelvis och lägger dem på en Epson-skrivare, för då kan man nyttja 16 bitar rejält. När det gäller tryck så är jag egentligen aldrig mer än 8 bitar rekommenderat faktiskt. Working Profile, sRGB, funkar bra för oss idag. Okej. Okay. Here it is. Jag börjar med att göra ett sånt här enfärgat justeringslager. Längst upp har ni Solid Color när ni väljer justeringslager. Och då ska vi ta en liten sån här medelhavsblå kulör, tänker jag. Ja, nej. Förresten, jag ångrar mig. Typ bebisblå, kanske, aktigt. Inte för mörk, utan lagom sån här. Är det någon som har bra namn på den här blå färgen? Kornblå. Det är bra. Mm. Så döper det här till BG Color bakgrundsfärg. Och om man då vill så kan man vara lite knixig, hoppsan sa, och sätta en liten kulör på det här också då. Det är ju trevligt. Och när jag har solida enfärgade justeringslager, vad ska jag för färg då då? Jag tar violett där. Känner att det är en trevlig kulör. Egentligen, jag borde ju ta blå om jag är smart. Men det kan ju hända att jag har en sån här enfärgad justeringslager som är en annan kulör också. Så, shit the same. Vi ska placera in den här bilden ifrån Sund Vattenland också. Så att, place embedded. Och jag tittar tillbaka i den här mappen som vi drog över. Ramlösa, montage och vatten. Det är den som heter Swab 10 då. Place. Då får vi upp Camera Raw. Jag klickar OK. Och nu kommer jag precis på en sak. Att hej dundra, vad bra det kanske hade varit att ha haft ett smart objekt. Men än en gång. Frågan är hur pass mycket minne man har. Och frågan är hur mycket man egentligen retar sig på det i det här fallet. Om man gör en tillräckligt stor bild från start så kanske man klarar sig på det. Så jag gör något i den här stilen. Och så placerar jag den. Nu fick jag den faktiskt som en smart objekt, så det verkar som att jag har använt det ändå. Supreme! Det är bara vissa delar av den här bilden som vi vill ha nu. Och det är ju splashen. Det är den som ska bygga vår snygga bakgrundseffekt. Så jag tar lassot igen. Och så går jag runt de här droppartierna i kanan. Kanske lite ut mot kanten också. Runt så här. Någonting åt det här hållet. Plopp. Så att jag har en hyfsad markering runt omkring här. När jag har gjort det ser jag till att ha lagret markerat och så gör vi en mask på det.
Tjola hopp. Det här lagret ska ligga i blandningsläge vadå? Yes. Så du är fan. Du försvinner lite av kulören som är mörkare här under då. Och då kan man också experimentera här. Om jag väljer justeringslagret med den enfärgade färgen i, så kan jag ju göra så här för att se om det försvinner mer eller mindre färg. Men jag låter den här ligga kvar. Därefter så gör jag en mapp eller en gruppering av det här lagret, för att vi kommer använda fler såna här lager. Så jag trycker kommando G när jag har det markerat. Då har vi vattenbilden i en grupp här. Jag döper den till vattenbilden. Sådär. Och då får montagebilder ha en så snygg färg som orange. Och för att nu slippa göra ett justeringslager på justeringslager, för att vi ska ha fyra sådana här bilder, kanske färre eller fler, det beror på hur vi vill göra er bild, så måste man i varje fall, så vill man inte behöva göra justering på varje lager, utan det är bättre att göra den här justeringen på mappen där allt innehåll finns. Jag ska börja med att lägga mappen i blandningsläget lighten också, så även jag inte stöter på några kompromisser där, utan så att jag jobbar sammansvunet här. Därefter så ska jag använda först, nu ska vi se, Selective Color. Ibland önskar jag att Photoshop hade ljud som ett plugin, men det har det inte tyvärr. När ni får upp Selective Color så finns det såklart presets, det finns förinställningar av olika slag. Men titta då på rullistan under som säger Colors. Gå på den flik som heter Neutrals till att börja med. Då börjar jag med att skruva ur rätt så mycket gul. Och föser upp de andra så här. Och då ser ni vad som händer. Ja. Less splash. Händer ingenting för dig? Så kan det vara så att ni inte har underliggande i lighten. Eller något liknande. Nu ser jag också här att nu ligger mitt justeringslager direkt på den här bilden. Exakt så som jag inte ville ha det. Så att jag flyttar upp mitt justeringslager ovanför mappen, utanför. Och sen så länkar jag den istället till mappen genom att hålla ner allt precis mellan lagret Selective Color och mappen Vattenbilder. Så nu innebär det att jag kan göra 3-4 kopior av den här vattenbilden och de får samma justering. Gött mos! Färgutjämning. Jag bara skriver något så jag vet vad det är för lager. Och det får ha färgen, en sån här justering kanske ska ha färgen grön. Det är väl fint. Det ni ska göra nu då, det är att ni
har justeringen Selective Color öppen. Så ska ni själva dra lite grann i reglagen för att justera bort merparten av vattnet. Ni kommer inte att få bort, justera för att få bort merparten av kanan här i bakgrunden. Vi kommer inte kunna få bort allt. Det ska vi göra såklart. Men man kan göra det mycket bättre här än under Selective Color. Exempelvis om jag går på cyaner. Så kan jag justera dem lite grann, ser ni. För att få kanske lite bättre resultat. Så jag tar ur lite magenta här för cyanerna. Eller lägger till, ska jag säga. Så att det blir mörkare. Här kan jag även lägga till svart. För att få bort rätt så mycket. Det som händer då. Det är att den här vattenburskanan blir mörkare. Mycket mörkare än färgen är i bakgrunden. Vilket då gör att den försvinner. Skillnaden mellan relativ och absolut. Relativ, då tar den värden i närheten, kan man säga. Så den hittar värden som är ungefärliga. Eller kanske har en annan färg lite mer av sig, så bestämmer man om den tar en kulören eller inte. Beroende på närheten till andra pixlar. Om du tar absolut, då kommer den göra en direkt bestämning. Den här pixeln innehåller den kulören, bort med den kulören. Ja, men då förlorar du också en hel del. Så det beror ju på, vill man lyfta fram mer detalj så kan man ju använda absolut för att gå hårdare tillväga. Men vill man göra det lite lugnare så kan man använda relativ. Jag gillar att använda relativ för då går jag inte fullt så hårt åt det. Det finns ingen direkt vetenskap om man inte är stensäker på att här är det grön, bort med all grön. Den här kanan innehåller ju massvis av olika kulörer. Så det är svårt att nå ett optimalt resultat bara med hjälp av den här Selective Color. Det jag gör här då, det är att jag lägger på en extra justering till. Jag går upp bland justeringslagarna och så väljer jag även Curves. För där kan vi ta hjälp utav den gröna igen då, bland annat. Om jag väljer Green, så ser jag att nu tillämpar jag det på i stort sett allt. Men om jag är lite försiktig här så kan jag få ett hyfsat bra resultat. Och nu ska jag också se till att länka det på mappen vattenbilder här. Där någonstans.
Om jag zoomar in lite grann så kan jag ju se hur pass mycket detalj och ton jag har förlorat. Men jag tycker det här känns rätt så okej. Ni ser att vi fortfarande har någonting som skrökar här ute. Det är easy peasy. Det fixar vi lätt som en plätt. Om vi går tillbaka till vattenbilden här så har vi ju en mask för den. Man kan arbeta i den här masken. Och ni har ju skapat en pensel som ser ut så här, på det här viset. Vilket då gör att det går ganska bra ihop med övriga delar. Om jag då vrider på den här penseln i slag, så här. Så att den riktar sig åt det här hållet. Om jag står på ritytan och högerklickar när jag har penseln aktiverad. Då får jag upp den här lilla menyn. Så om jag då målar med lite svart här. Kanske jag kan få bort den på ett lite mer naturligt sätt. Jag gör en mindre pensel. Vi ser. Sen så är det vissa områden som blir lite halvluddiga här och det gillar jag inte. Då tar jag en direkt hård pensel och tar bort de här små fisområdena. Här uppe är också lite granna kvar. Då kan jag även testa Burn Tool och se om det ger någon effekt. Då har du nog en vit pensel. Svart, vit, svart, vit, svart, vit. All right. Nu har vi en snygg splash lagom till fikan. Så vi tar en